Varför satsar landstinget på solceller? Därför att det är den mest miljösmarta energiproduktionen vi kan ha. Den är lokalproducerad, den är miljövänlig och den ger ingen som helst utsläpp. Hur stor är den här satsningen för landstinget? Totalt är satsningen 20 000 kvadratmeter solel, vilket jag tror gör oss till den största solelsägaren i landet. Initialt nu så satsar vi här på 7 000 kvadratmeter, varav 1000 här på Danderyd som vi invigde idag. Det är en väldigt rolig satsning och en väldigt positiv satsning. Dels ekonomiskt och dels miljömässigt så finns det väldigt viktiga parametrar i de bitarna. Vad är utmaningen här? Utmaningen är ju att vi ska ju upp till minst 20 000 kvadrat. Idag bygger vi innan årsskiftet runt 7 000 kvadrat. Vad innebär det här för energiförbrukningen på sjukhusen? Nyttan är ju att sjukhusen är ju väldigt energikrävande. Vi kan nyttja energin direkt ut utan att behöva sälja bort någon energi.